har du nu? En chokladglass. Lite sandig smak. Och vad är det nu då? Kaffe. Hej! Den ser jag bara. Jag vet inte om det är mycket bilar, men... Nej, det står sig. Ja! Ja! Är det bra? Ja. Synd att vi förlorar. Det är bra. Det är bra ändå. Ja. Hej och välkommen till en stora för förgörings i dansk. Stora. Okej. Ska du ha en skola med mig hur man är igång den? Jag ska ha en hjälm först. Ja, det är ju viktigt. På huvudet, inte på näsan. Så, gasen. Det är gasen. Den, tyvärr. Men här är alltså inte det, det är ditåt. Okej. Okay. Så. Och sen, mamma, du får ha för honom nu. Ja. Okej. Okay. Så nu har jag fått en lektion hur man startar, kör och stannar. Ja, men jag har nya saker ute här, men det tar vi imorgon. Men det blir någon mer lektion sen. Ja. Ja. Då kommer jag säga välkommen till sitt. Så sätter jag här. Nu då vi inte. Och det här sitter lugnt. Framme då? Ja. Men så konstigt att du dricker Fanta och här står den cola. Mm. Har du feber? Feber. Ja. Om du tar fel. Det är härligt att du provar något annat.
är vi vid skrotupplaget då. Vi vill ha stad här då. Då får jag för runt här. Ja, gör det. Får du en extra sväng. Är du redo för nästa? Ja. Ser med den här puppen. Ja. Jättehärligt. Kolla. Han kakar lite han. Försvann han? Ja. I vatten. Tror du han hittar något vatten? Hör nu. Där kom han. Du. Vi rantar både i bland affärer idag och nu rantar vi i skogen. Ja. Vilket är bäst då? Skoter. Ja, tycker faktiskt jag. Mm. Men morgon har också rant i morgon också. Ja, det ska vi. Ja. Och vem ska du träffa då? Liv, Thea. Ja, det blir väl kul. Ja.
älskar våra promenader igen. Ja. Visst är de härliga. Mest den här världen. Mm. Jag kommer sakna den i vinter. Ja. Nej, inte jag. Men jag menar för stor den här. Ja, du gillar alla årstider, visst? Ja, men höst är bäst jag vet. Inte vad som jag älskar höst. Få höra. Att det börjar i Ljusberg. Ja, om de ska göra mer säsong. Jag vet inte. Jag har inte sett att Markoolio och gänget har varit och repa norrut. Men jag tror de har gjort det innan. Men vet du vad jag tror? Nej. Att om de inte har gjort en ny säsong så kommer de säkert visa repriser. Kanske de börjar från början och tar första säsongen. Och sen, där du var med, ja, då kanske du kommer på TV en gång till. Så länge till skolan börjar heller nu. Men tyvärr så sitter hon på skolan. Så då har jag sitter ett och det. Ja, din första skoldag så måste du på sjukhuset istället. Ja. Det var ju knasigt. Nej, det är bra att ta dem i sjukhuset med stola. Ja, men det är lite dumt att det var första skoldagen när ni ska träffa alla. Ja. Men det går som inte att boka om. Nej. Det är då du ska göra ett arbets-EKG med hjärtat, va? Ja, men sitter lite sånt. Ja. Men du får ju träffa de andra skoldagen då istället. Ja. Det funkar nog. Mm. Men visst blir det kul ändå att börja skolan sen. Ja. Mm. Träffa alla. Mm. Ja, tyvärr så hoppar min bästa flöden ut. Jag menar ju Elisabeth. Det blir lite bryta. Men jag har bästa flöden för henne. Ulla. Ja. Jag tror ni kommer ha det bra med alla. Ja. Fröknar. Alla är ju bra. Visst. Ja. Ja. Nu är det dags. Och så är ju inte här. Det är lite lätt. Nu kör vi. Stanna utanför och så skjuter man sista biten. Va? Inte trockla sig in här. Det var stigen då. Ja, det gick ja. Var det kul? Ja, nu tar jag bort det här. Var ska vi sova? Eller slutan. Äntligen va? Ja. Vi måste ju göra det innan sommarlovet är slut. Nej, nej, vi inte kommer fram. Ja men precis. Det är läge nu. Ja. Ja. Somla av. Aj, jag slog. Jag slog benet. Aj. Ja. Men vad hände? Ja. Det vart krasch i sängen. Ja. Alltså det var ju inte riktigt som vi ville. Nej. Men du, nu har vi bäddat här. Så då får vi gå ut sen då vi ska sova. Och så har vi några krokodiler att mysa med. Vi har tre vänner, Anna. Okej. Okay. Abbe, de här två. Ja, vi har Abbe här i natt. Ja, Anna, du har Abbe här uppe. De här har jag här nere. Alltså vet du, då tror jag att han blir överlycklig om han får sova med oss. Han får. Okej. Okay. Men nu är vi här ute. Ja. Idag kan jag göra så i riksdagen. Och vi har gjort ganska mysigt. Ja. Vi har lampor överallt. Ska vi visa? Ja. Mm-hmm.
ska du sova med oss? Va? Han är så skön. Han kommer upp. Vi sover med Max. Åh, oh, vad mysigt. Jaha. Känns det mysigt? Ja. Fast det är lite kallt. Ja, men vi har årsätten också. Ja, jag hoppas att vi inte fryser i natt. Anna. Ja. Jag har en hjälp här. Två tortyler. En hund. Telefon. En telefon. Och en blad mamma. Okej. Okay. Vad ska du ha telefonen till då? Någon. Har du alarm ändå? Oj, har du jour i natt? Ja. Så du ska kanske rycka ut och hjälpa någon? Nej. Lämna mig här då. Hallå, jag måste... Alltså, jag har med så blätan och så fin alla telefonsamtalen. Och så skickar jag ut alla för att hjälpa. Jaha, du skickar ut då? Ja. Så du behöver inte åka själv? Nej. Ja, det är ju bra. Okej. Okay. Ja, men vad bra då. Jag tänkte du får ju lämna mig. Vad bra. Och nu fattar vi den första hjälpen. Okej. Okay. Hallå. Jag behöver ta den här. Hallå, det är Peters hjälpen. Det är första som pratar med. Alla har hjälpt mig. Oj. En musla fastnade i bilen. Att dans. Ja, hej. Dags att sitta ut. Mimmi med hennes låna alla bil. Mimmi. Du lånar bilen, måste göra. Mösa inte hela bilen. Hon gör det. Ja, hejdå. Du fixar det. Ja. Mösa hela bilen att fastna på väten på någonting. Så har du bara uppåt så får ner. Sen någonting som har bara till. Och då får jag ut någon som får det. För jag lånar bilen och får se det. Så bra. Du löste det. Ja. Härligt. Vad du, ska vi sova nu då? Inte i alla fall. Jag måste ha vaknat. Jag kan inte sova. Jag tar någon linje med på. Jag tar någon behöver hjälp. Jag somnar. Okej, okay, ja det är ju inte bra. Nej. Jag måste vara vaken i alla fall. Okej, okay, så du är vaken och så sover jag och Abel. Ja. Får du väl väcka mig om det är något då? Mm. Natt i natt. Natt i natt. Så jag sover lite grann. För det var tokigt det blev när vi skulle sova i lekstugan. Ja. Vad hände? Vi började frysa. Vi gjorde ju det. Ja. Så vad gjorde vi där mitt i natten? Vi in. Klockan 2, då gav vi upp. Ja. Och då var det bara 3 grader ute. Ja. Så jag vet inte, vi valde en natt där det var så kallt. Men någon annan dag. Ja, varm, fin dag. Ja, vi får göra omförsök. Och då har vi haft 3 grader inne i slutaren. Så pappa är med oss då. Tror inte vi ryms tre. Jo, i madrass är mig. Tror du det? Ja, då kanske det blir varmare om man är 3 stycken. Ja. Ja, men det var ganska skönt att gå in och så krypa ner i en varm säng. Mm. Och så fick vi ju lite mysigt på kvällen, visst? Ja. Mm. Just det. Hur fort gick inte pappas semester då? Den gick ju så superfort. Han har ju börjat om att jobba idag. Ja. Och det är härligt för mig. Då kan man då få lunch på jobbet. Du har längtat att få fråga vad han äter till lunch. Ja, antagligen äter han thai-mat. Vad såg du då? Ingen aning. Vi får ju höra då han kommer hem. Du brukar ju alltid kolla vad alla har ätit till lunch. Visst? Ja, både jag, Storan, hos dig, Fanny och Jonas. Allihop? Ja. Så att du har koll. Ja. Mm. Vad har du ätit till lunch idag? Öra mataloner. Ja, det åt du idag. Ja. Och Fanny som var ledig äntligen idag. Ja. Hon åt ju typ frukost vid lunch. Ja. Så nu går vi in i en liten runda med Abbe. Ja. Vi vika ner här i skogen. Ja.